Hej allihopa, så idag tänkte jag att jag ska börja en vlogg. Jag har hunnit äta mat, sminka mig och borsta håret och duscha. Jag menar duscha och sen borsta håret, yes. Ja, det här är dagens outfit. Och just nu är jag på hotellet. Ja. Jag tänkte jag skulle vlogga lite för att jag är nu i Åbo. Yes. Men jo, jag har inte vloggat på en stund, men vi har gått väldigt långt som ni såg på min klipp och jag känns väldigt sjukt i fötterna just nu. Det är väldigt varmt och skönt. Jag tycker att det här jag tycker att det här vädret är väldigt nice. Vi är just nu här som bakom mig så ser man Aura Å. Och ja. Så nu sitter vi här utanför Vikingland. Jag tror att jag filmar dem. Yes, I got my bros lip, eller vad heter det? Fish hat. Bucket hat. Stupid. Got my bros bucket hat on, cause jag orkar inte ha på den just nu. Ah! Yeah! Så, vi sitter här ute i en timme för en actual båten, färjan kommer.